bara. Ja, vilka priser står här, har du sett? Och snart undrar vilka som är min. Ja, och snart är det prisutdelning. Ja. Så det är liksom, ja, spänningen stiger. Tror du att din djurens ö vill vinna någonting?
När vi bodde i Sumpan på tidigt 70-tal så var det coolaste man kunde få på macken var Gulfmärket. Så nu ska jag fota för min son Leon, han samlar på Gulfmärken. Det är så cool. Så här, vi tyckte det här var det snyggaste som fanns. Kom ihåg det, Syron? Ja, det är, man kanske inte var så miljövänlig då, tänket, men man tyckte det var så snyggt. Men man får ju tänka på miljön och köra bil. Det är fint, den håller. Den håller, ja. Klassiker. Miro Nova, kom nu här! Är det någon mer? Vi kan väl ha någon vuxen också? Kan vi inte få någon riktigt tuffing med skägg och grejer också? Ja, med skägg och grejer. Jag vill gärna ha ett skägg på scenen. Kan ni få ett skägg på scenen? Är det någon? Vänta, vi har en kille här. Han talar om. Där borta finns det en kille med skägg. Vet du vad han heter? Ja, han heter Anders. Anders med skägg, kom nu! Anders med skägg. Titta! Ja! Och solglasögon, det här är fantastiskt. Är det någon mer med skägg eller något som... Är det någon mer ni skulle vilja se på scenen, någon vuxen? Du vet... Min mamma, jo. Är det du? Du kan vara Enki Bagger, kom, du är skitsnygg, kom. Ja. Bronze and more fun. Ja. Är det någon mer här av vårt fina band som vill någon som... Det kanske är någon som har på tuffa solglasögon vi kan få upp också. Med skinnväst och grejer, finns det någon sån? Va? Ska vi peka ut någon? Ser ni någon som ser riktigt tuff ut? Titta, nu kommer pappa med skägg. Och han har med sig en liten bonus också. Pappa Håkan. Ja. Why not, men nu Håkan? Börjar det bli bra här. Ja, nu är vi många och det blir så kul. Och nu ska vi avsluta innan er fina prisceremoni. Ja, pris. Vad vore livet utan färger? Kolla där, alla färger som står. Vad vore livet utan kärlek? Vad vore livet utan sommar? Ja, men man kan ändå ställa sig frågan. What? The color of love. Ja, och det är just det vi ställer i den här låten. Heter Lennart. Det var jag inte helt med på, så vi pratar engelska han och jag. So I said that you had a very Swedish name. So you have been sneaking around a little bit here. You watching for what you think are the best one? Looking for what you think are the best one. Oh, there was Utgick av Ray Bestos 3000 kronor. Indra. Ja, en liten bild såklart. Stopp, en liten snabb bara. Och vi liksom snabbt, vi ska inte dra ut på nu, men snabbt. Vad är det för bild du har?
blå pickis. Ja, 56 skeva pickis. Allt ombyggt. Nästan inget lån orört alls. Det är ett customarbete ut och liksom det är nästa steg på custom work. Ja, det var roligt att hålla på. Det tog 4,5 år. Du har förmåga att spåra ur på dina byggen lite grann. Ja. Ett jättegrattis. Då hörni, kommer vi nu att ta ett stort antal bilar. De bilarna, 10 stycken närmare bestämt. 10 stycken bilar vill vi upp och se. De 10 stycken bilarna är vad Hansens egen jury har ansett vara de 10 absolut snyggaste bilarna. 10 most outstanding cars. En av dem kommer att vinna liksom top notch, men vi vill ha upp allihopa på scen. Vi vill ha upp en Chevrolet Pickup TCT 016. Ja, det vet vi vilken vad det var. Vi vill ha upp en Mercury Moberg. Vi vill ha upp en Ford Coupé LWS 121. En Hot Rod med registreringsnummer Bertil Ove 944. Vi vill ha upp en Dodge Challenger SSR, passande nog 145. Kom upp på scen allihopa ni. SOU 469. Vi har en Hot Rod med registreringsnummer My Rod. Vi har en Ford 36 med XZJ771. En Dodge Charger med ATL 553. Och en T23 med MNB 036. Kan vi få upp er allihopa på scen? Med fart och kläm. Hur många har vi då? Vi har 1, 2, 3, 4. Är det fantastiskt fortfarande? Vi drar listan på 10 most outstanding cars med fart och fläkt igen. Skeva pickupen är här uppe. Vi har Mercury Moberg. Vi har Ford Coupé LWS 121, vi har en Hot Rod BBO 944, en Dodge Challenger SSR 145, en Ford 56 SOU 469, en Hot Rod med registreringsnummer My Rod.